ser ut att vara. Så får du dra lite. Vänta nu pappa. Och så krafsar du så här i grätten. Du ska inte slå mig. Du måste inte ta det. Blinka åt pappa. Gör något. Mamma. Ja, jag tror inte du ska hålla på med den. Vad mycket goda recept är de här nu då? Mm. Är det slutat? Ja. Tycker jag faktiskt att du och Björn behöver klippas också. Jag ska inte få låna mig en lansett. Sluta inte på Björns tår, för han var så lätt att han var död. Ska du ta vatten?